Tjena, tjena. Nu ska vi ut på tigerjakt. För helvete. Det är björnjakt. Jag har hört att det brommar i snåren här. Ja, här bak brommar det väldigt. Ja. Så där får man vara försiktig. Ja, det är ju björnarna. Ja, de är ju rätt så stora också. Så är det. Men man är ute i naturen, då får man göra så. Absolut. Vi är ute och vandrar. Ja. Eller går en runda, eller vad säger man, promenerar. Ja, för att i det här området vi är nu som heter Sierra Natura. Campingen heter Sierra Natura. Ja, precis. Så är det väldigt mycket mitt ute i naturen. Yes. Och en naturistcamping också, ovanpå alltihopa. Men vi har kläder på oss när vi är ute och vandrar i snåren. Vi borde ha haft långbyxor. Ja, och när vi filmar. Ja, så är det. Fast det.
Och det är ju rätt så spännande för att det är rätt mycket fördomar mot naturistcampingar. Ja. Men detta är en liten camping. Finns inte jättemånga i Spanien. Men detta är en av dem och det är en liten camping. Vad kan det vara? 20 pers någonting nu. Franskar, tyskar, svenskar. Typ. Mm. Holländare är det alltid. Ganska hög medelålder. Ja. Alla är trevliga, alla hälsar, alla snackar. Det är väldigt naturligt. Ja. Så vi är fullt medvetna om att det inte är för alla. Och vi tänkte inte tvinga någon. Nej. Alla får göra vad de vill. Men vi gillar det. Och får sol på hela kroppen. Ja, och sen kommer vi ofta till väldigt vackra ställen. De, inte alla, men ett par stycken absolut ligger väldigt så i naturen. Som vi har varit på både i Portugal och Spanien. Ja. Och det gör ju att det är kul eftersom vi gillar att fota. Och filma. Inte bara det vi filmar här och nu. Utan även... varsågod. Utan även, ja men vi har ju lite, vi kört drönare som ni har sett i senaste filmerna. Och det är lite bökigt på nudistcamping. Men ute i naturen sidan om kan man ju göra det. Så vem vet, vi kanske skickar upp en drönare här. Du har den med dig? Jag har den med mig. Ja. Och jag har hunden i koppel, han är alltid lös annars, han är jättedålig på att gå i koppel. Men vi har hört att här är mycket ormar. Så jag blev lite rädd. Så han får gå koppel och han får gå efter. Så inte han går först. Ja. Och jag snörblar och är allergisk. Och det finns ett färgsystem på de här vandringslederna. Ja. Och då skulle man kunna kolla det innan. Det hade varit en jättebra. Glömde det och så sa vi tar blå. Blått är fint. Blått är flott. Hunden flåsar. Jag snörblar och jag flåsar. Och jag är tyst. Ja. Det händer det också. Ja. Ja, det är inte tyst så jag snackar. Oh, har ni sett vad fina kepsar? Ja. Syns det vad det står? Syns det? Vänta lite. Ja, det har du svårt för. Men Alde, står det? Alde kepsar fick vi där när vi var och serva hela systemet. Ja. Ett år sedan. Fick vi. Mm. De var jäkla trevliga där. Service-minded, duktiga. Ja. Så det var trevligt. Vi fick leksak till hunden. Vi fick penna, blåk, kepsar. Ja. Det är bra. Reklam. Och det var prisvärt. Det var inte dyrt. Men det var mycket pengar. Ja. Kan man säga så? Det kostade 8000 någonting. Och då servade de. Ja. Och de gjorde mer än vad de behövde. Vi bytte all glykolen. Ja. Till sån long life. Vi visste inte vad det var i. Och sen var det en panel. Start, alltså den här inställningspanelen. Den hade tuppjuck. Mm. Blå, blå, blå. Det är en hund. Ja, men det var den hunden som var hund. Hälsade på innan. Vet du vad, vi filmar vidare sen. Så inte våra kompisar här på campingen blir lyssna på oss. Thank you.
Nu sitter vi i restaurangen efter att ha varit ute och gått lite. Vi fick tipset om den här ölen. Den är helt okej. Vad säger du? Ja. Ja. Ja, jag fick också en öl. Här har vi restaurangen bakom oss. Ser ut som ett hobbithus. Jättemysigt. Ja. Och vi passar på att filma för här är inga människor som... massa folk med oss här. Ja, du, kolla. Här är jag överallt. Så det är hela husbilsklubben. Där. Det är du som är reiselighter. Ja, där har du det. Ja, vad som helst har vi en plats. I så fall så kan man gå i... Vi måste titta på den här rektorn. Någon mer som vi har varit med? Kom igen, Phil. Kom här nu. Bill. Thank you.
Hello. Hej. Vi är i Peniskola. Peniskola. Och här spelar man in Game of Thrones, vilket man kanske kan säga lite på omgivningen vi är i. Gammal borg i centrum som är väldigt mysigt. Och det enda som inte var mysigt var att när vi körde hit, ja, så såg vi en olycka med en husbil. Vilket gör att vi vill påminna alla om att hålla avstånd. Kör försiktigt. Och tänka på att när det väl blir bilköer så accelererar de här inbromsningarna enormt. Så avstånd är viktigt. Vi fick se. Ja, väldigt läskigt var det. Mm. Det var så att de satt fastklämda. Vi vet inte nationalitet och så. Men det var en husbil. Halvintegrerad husbil med sovalkov och de satt fastklämda och de jobbade hjärnet för att få loss dem. Det var väldigt hemskt. Och, men du och jag började gråta. Alltså det blev så starkt när man kör vid bara, det där är på riktigt. Det där så allvarligt ut. Ja, ja, så var det. Ursäkta blåsten, vi är högt uppe på ett slott, vilket ni kommer se nu när vi svänger hitåt. För då ser ni bakom oss hur det ser ut här. Vänta, vänta, vänta. Jag var tvungen att få med det också. Det är så vackert här. Alltså, absolut. Det är supervackert här. Alltså, men trots vind och muffar så försöker vi med... Vi går in här så kanske det inte blir så mycket muffar. Ja, vi har muffar på våra mickar. Har vi muffar? Ja. Vad muffar du om? I alla fall. Muff. Peniskola. Förmodligen är det här byggt av araber någon gång. Du, vi borde ju kunna mer historia innan vi börjar prata ja, om det. Ja, absolut. Och det kan vi inte. Vi bara förmodar. Det är vackert. Och det fanns en påve här en gång som hette någonting. Vi återkommer till det. Pappaluna. Pappaluna, ja. Och han sitter på en staty uppe vid kyrkan. Det ligger som en liten plutt. Ja, det sticker ut lite grann. Mm. Och på den här muren. Vi sa igår när vi gick runt här att det påminner lite om Rovinj i Kroatien. Ligger också sådär separat ut på en liten plutt. Jajamän. Och så är det uppbyggt där med murar runt och smala, trånga gränder. Och det vet ju alla vid detta laget som har tittat på oss. Smala, trånga gränder och gamla hus. Yes. Det gillar vi. Jajamän. Det är fint. Fina grejer. Nu blir det tyst. Ja, det var jobbigt att gå i trappen här. Det är lite olika avstånd på stegen. Är du med? Jag är med. Ja, men jag bara njuter av atmosfären. Hej, kommer vi tillbaka nu? Ja. Mysigt. Absolut. Kan vi gå lite närmare? Jag kan gå mycket närmare. Ja. Och vet ni vad? När vi kom hit här så gick vi ut och var lite romantiska, satt och tindrade med ögonen och tog ett glas vin och åt lite charkbricka första kvällen. Absolut. Lade ut det på Instagram. Ja. Och så får vi meddelanden från kompisar som jag har träffat bling, nu. Bling, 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 sa du. Ja. Så nu står vi 5 svenska bilar bredvid varandra. Ja. Vi stod och frikampade, men vi lockade in allihopa, eller de lockade in oss, eller ja. De kom till oss och sen körde vi in på den betalda ställplatsen. På La Brisa. Ja. Så där är vi nu. Så det är jättemysigt. Vi hängde med dem igår och gick runt i stan och myste och käkade och hängde igår kväll. Det är trevligt. Ja. Det är livet detta. Eller hur? Jajamän. La Cueva. Krutan. Det var en restaurang där. Kolla. Kolla, här går vi upp. Det är en ska restauranggata. Det ser jättefräckt ut. Ja, även om det ser härligt ut nere där också med färgen på havet. Kolla havet alltså. Alltså, det där är färgen på havet här. Fler som vill vara med på bilden. Nej, känner vi inte. Men det är kul att den. Här var jättemysigt, känner jag inte att det var det. Eller djur har vi kanske. Hur många är vi? 5 bilar, det är 10 pers. Ja. Och en hund. Ja. Kom. Här tänkte vi hänga några dagar i alla fall, för här är så himla mysigt. Ja.